Då ska jag undersöka det här ekvationssystemet. När har det en lösning, saknar lösning och när har det oändligt antal lösningar. Och då börjar jag skriva svaret här. Och så skriver jag ett inträffar. När. Så och så börjar jag lösa det här. Det här kan vara ganska svårt att se när det är skrivet så här. Så jag börjar att skriva det här på k-form. Så jag skriver att y här är lika med och så subtraherar jag ax på båda sidor. Minus ax plus b. Och här så adderar jag 3x på båda sidor. Då har jag fått de här räta linjerna skriven här i k-form. Och då blir det lättare. För att ett ekvationssystem har en lösning. Om de här båda räta linjerna då som vi nu kan anse det som har olika lutning. Har två linjer olika stor lutning så kommer de alltid att skära varandra. och Då ska vi bara se vilken lutning som är den lutning som den inte får ha. för Den får ju inte ha samma. Den här linjen här har lutningen 3. så Det betyder att minus A inte får vara 3. och Det betyder att A inte får vara minus 3. För sätter jag in minus tre här så blir det minus minus tre och det är plus 3. Så a får inte vara minus tre. Däremot så spelar det ingen roll vilket b-värde jag har. Alltså vilken skärning med y-axeln jag har. Det är helt okej. Okay. Det får vara vilket värde som helst. Så b får vara vilket tal som helst. Om vi sen tittar på två inträffar då. När? När har ekvationssystemet inga lösningar? När saknar det lösningar? Jo, saknar lösningar det gör du när jag inte skär de här båda linjerna. Alltså vi hittar ingen gemensam punkt. Och Då måste lutningen för de båda linjerna vara lika stor. Så Det betyder att lutningen för den här linjen måste vara detsamma som lutningen för den här linjen. Och Den här linjen har lutningen 3. Då måste den andra lutningen också vara 3. Så Då måste minus A vara 3. Och Det betyder att A måste vara minus 3. För Minus minus 3 det blir plus 3. Och Då får jag samma lutning. Och om jag inte ska ha någon lösning alls då måste B vara någonting annat än det här värdet 2. Därför jag kan inte ha samma M-värde. Har jag samma M-värde då ligger linjerna på varandra och då har jag oändligt många lösningar. Det är svaret i 3. Så B måste vara skilt från 2. Sådär, det får inte vara 2. Och 3 inträffar då När A då ska vi ha parallella linjer. De ska ha samma lutning. Och då är det minus 3. Så A-värdet är minus 3 Och B-värdet måste vara samma som 2 här. De måste ha samma M-värde. De måste skära Y-axeln på samma ställe. Så B måste vara 2. Så här har vi då vad som gäller för 1 och vad som gäller för 2 och vad som gäller för 3. Så här har vi vår lösning på den här uppgiften.